Aktier eller fonder? Det är de här två vanliga sparformerna som man funderar på och som kanske passar vid lite olika tillfällen. Det är exakt sånt vi ska ta och reda ut. Men det fina här är att de båda ger dig en möjlighet att spara med exponering mot börsen. Och varför det är så viktigt, det tar vi och reder ut om du kollar in hela klippet. Nu kör vi igång. Aktier eller fonder? Den där eviga frågan. Vad ska man välja och hur ska man placera sitt kapital? Frida, vad ska man välja? Ska man Ska ha aktier eller fonder? Ja, Måste man välja? då. Kan man inte ha båda? Ja, det kan man ju faktiskt. Ja, det, kan man det är faktiskt. Till och med så enkelt. Ja, men Däremot så kan det vara de som föredrar bara aktier eller de som föredrar ja. bara fonder. för Det finns ju faktiskt olika fördelar med dem. Det finns det. Vi ska ju reda ut det lite. Sådär, men i det, på det stora hela så är det ju väldigt många som också har en mix. i. Mm. Det mesta pensionssparandet mm. kan du bara ha fonder. Man kan i vissa fall ha aktier, men i de flesta har du mm. bara fonder. Och sen kanske det är någon då som tycker att det är lite kul att komplettera. Köpa egna aktier. Mm. Men det är verkligen så där att det finns inget rätt eller fel. Utan det kan passa för lite olika typer av sparare, med lite olika typer av Intresse och placeringshorisont. Inget rätt eller fel, absolut inte. Men det blir rätt jobbigt om man inte är med på, ändå. om man är nybörjare och inte är med på att aktier kanske kräver lite mer ja. än fonder. Alltså det, det kräver ändå lite. Du måste göra jobbet själv på ett annat sätt. Alltså ja, så du måste läsa på, måste ge dig tid och engagemang och så vidare. Eh, väljer man aktier men inte är inte beredd att lägga det där engagemanget i, då kan det ju ja. bli tokigt. Ja. Så att jag tänker att det är ganska viktigt att bara fråga sig själv så här, vilken ja. typ av sparare är jag? Och så, på så sätt få svar vad som passar. Eh, ja men, och vill du inte riktigt, ja men, ha en fond till hjälp, då, så får du riskspridning och förvaltning och så ja. vidare. Eh, så man får fråga sig själv lite grann, vad, vad är det för typ av sparare? Ja, men en, en fond är ju liksom, någon annan gör lite av analysjobbet mm. åt dig. Eh, någon köper ju den där aktien åt dig. Är det en indexfond så är den redan förprogrammerad. Mm. Är det en aktivt förvaltad fond? du sitter liksom ett team där och försöker plocka mm. de bästa och undvika de sämsta. Eh, det jobbet får man ju göra själv, om man nu köper aktier själv. Mm. Fördelen är att man slipper den där fondavgiften som annars tar ut. Och lite do it yourself. Do it yourself. Ja. Men det är precis som du säger, det kräver tid och energi. Mm. Man måste vara villig att förstå och läsa på. Vad är det här bolaget sysslar med? Vad tjänar de pengar på? Mm. Inte bara om du känner till en produkt, utan du, måste, du är ju delägare. Mm. Och det är ju fantastiskt och det är ju roligt. Men för alla är det kanske inte... Eh, man, man är inte villig att lägga den där tiden. Nej, men man, man, kanske, ja. man kanske tänker det från början. Ja. För att aktier är ju... Ja, men nu har ju aktier också blivit lite helt ja. lite i, i ropet. Alltså det är ja. nånting som fler har börjat syssla med. Det är lite coolare nästan. Kan vi säga så? Och roligare. Med aktier. Det är roligare också. Ja. Men då, då blir det kanske så att det är många som tycker att ja, men jag ska starta. det här med aktier verkar roligt. Jag ska starta med det. När det kanske egentligen är så här, ja, men börja med fonder och kolla ja. sen hur mycket tid och engagemang du faktiskt kommer kunna ge ditt sparande. Ja. Så börja i rätt ände liksom. Det är väl mer så. Ja, men för... Tänk dig så här. All, alla, framförallt om man är i, i liksom startskottet av sitt sparande, då vill man ju att sitt kapital ska växa så mycket som möjligt. Det finns ju det där naturliga intresset. Det är därför man sysslar med sparande. Du sätter undan för att få det att växa. Men låt inte den tanken ta överstyr och bli inte för girig. Tro inte att man kan liksom få supersnabba vinster. För det får man varken med aktier eller fonder. Nej. Däremot då, om du nu köper enskilda aktier, en del av dem kan ju ibland mm. eh, liksom, röra sig ganska mycket. Men om du nu inte har full koll på vad du gör, det finns en väldigt stor risk att du faktiskt bränner dig mm. och förlorar mm. en hel del pengar. Mm. Och då har du ju satt dig själv tillbaka. Ja, precis. Så att man det gör sig själv en gentjänst. Exakt. Och Exakt. just det att, jag menar, att börja spara i aktier, alltså det är ju på något sätt i det ligger ju att jag tänker att jag kan göra det här bättre än börsen i snitt. en Professionella förvaltare eller vad en indexfond börsen kan ge i snitt. Jag tror att jag är bättre på att välja ut ungefär. Ja. Lite måste man ha den tron i alla fall. Det måste man. Och, och det går, men det är ju givetvis svårt. Mm. Alltså... Alla kan inte vara bättre än genomsnitt, Nej. För, för Genomsnittet är genomsnittet, så att säga. Nej, exakt. Så att det kräver otroligt mycket tid och energi och det kommer att finnas väldigt många där ute som lägger den där tiden mm. och energin. För det är ju roligt. Det måste vi komma tillbaka ja. till. Alltså, det, är det, är kul, är alltså. det är jättekul. Så att det är inte så konstigt att det lockar. Nej. Nej. Men om man nu inte är villig att gå liksom head to head mm. med de som lägger all den där tiden och energin, då finns det en risk att de kommer kunna tjäna på din okunskap. Att du kanske är lite för aktiv eller lite för passiv mm. eller köper lite för riskbenägna bolag. Eller inte har spridit, eh, diversifierat din portfölj tillräckligt. Så att det finns en hel del miner man kan gå på. Mm. Vet man dock att så här, det här är någonting jag tycker är otroligt intressant, det är allmänbildande att förstå företag och hela liksom, mm. samhällsmekanismen. Tycker man att det där är jättehäftigt och spännande, fortsätt på den där resan och se till att se det som en läroprocess. Absolut. Men man, man ska liksom aldrig glömma att du har ju valet att kombinera. Nej, men det är det som är så viktigt, eller hur? Att man... Bygg en liksom bas av portfölj ja. med lite fonder. Och sen så kanske utöver det komplettera med aktier. Och ju mer mm. bekväma aktier du blir, mm. successivt gå över. Eller om du känner att, nej, det där är liksom inte jag. Mm. Behåll fonderna. Behåll fonderna. Nej, men det tycker jag är jättebra. Att liksom, verkligen, fonder, det är inte så att fonder är så här, det är bara är för nybörjare. Det är faktiskt en rätt bra grej att ha som grund i ditt sparande. Och Sen kan du toppa med den här aktiepåsen, eller man ska säga, som är lite roligare, lite pengar som du vet kan komma att liksom variera väldigt mycket i, i värde och så vidare. Så att det är en väldigt bra sak att kombinera. Jag använder själv fonder. Jag äger aktier, jag gillar aktier jättemycket, men jag använder fonder för att få mig att månadsspara. Så att jag ser till att det där månadssparandet sker varje månad mm. in i fonder och sen emellanåt då så gör jag liksom enskilda köp mm. i aktier. Mm. När jag hittar ett läge eller ett bolag som jag tycker är intressant nog. Mm. Men, så att man kan liksom använda dem kompletterande också. Mm. Månadssparande är ju en fantastisk effekt liksom på ditt sparande mm. och fonder passar alldeles utmärkt för där kan du automatisera det. Exakt, på ett sätt som inte går i aktier då, utan det går i fonder. Men det finns faktiskt en anledning till att Alltså det, det kan finnas i alla fall en anledning till att välja en fond. Och Det är att med fonder eller ETFer så ja. får du åtkomst till väldigt många olika marknader yes. på ett sätt som inte går riktigt med aktier. Jag menar, ja, du kan få indirekt exponering via ett bolag som har export till Brasilien ja, vad det nu kan vara. Men med, här kan du få väldigt bred exponering som är svårare att få via att bara köpa aktier. Då. Ja, du kan komma åt hela världen, med, åt fonder. Hela världen med fonder och med ETFer på, med, med ETF på ett väldigt snabbt och smidigt sätt. Ja. ETFer är eh. ju en börshandlad fond. Exakt. Typ samma sak som fond, bara mm. att den handlas på börsen. Den är noterad dagen. som en aktie kan man säga. Så att den, ja. eh, och det där är ju faktiskt en fördel med fonder. Eh, och det också, men, men då kommer ju det att ofta när det handlar om en lite smalare fond som gör att du kan nå en marknad eller en bransch eller någonting som är lite svårare att komma åt. Ja. Då krävs det aktiv förvaltning. Eller det går inte att välja passiv förvaltning kanske just för den fondtypen. Så då kostar det ju kanske lite mer. Men det kan ju vara värt då. Man får ju avgöra det här. Ja, men jag tror verkligen på den här nischen just liksom nu. Medicinteknik eller ja. teknik eller energi. Någonting sånt. Mm. Liksom det där är att Då brukar det vara aktiva. Då blir det men aktiva. om du nu vill ha liksom bredast riskspridning, mm. globalfond, de kan man ju då hitta indexbaserade. Ja, då tycker jag att index är att föredra alla gånger. Alltså att köpa en aktivt förvaltad globalfond. Alltså just när det gäller så breda som globalfonder, men även USA-fonder, så har det gjorts undersökningar som har visat att aktiva förvaltare har väldigt svårt då att eh, slå index. Men det är en annan sak när det gäller lite smalare marknader. Men just de här breda, men då lämpar det sig ju väldigt väl. Sen finns det ju det här eh, någonstans lite mellantinget mellan aktier och fonder. Jag pratar om investmentbolag. Det är någonting som jag vet att du gillar. Det eller? gillar jag ganska ja. mycket. Det är ju en aktie, eh, precis som ett mm. Volvo eller ett H&M. Mm. Men de påminner ju ganska mycket om fonder. Mm. För när man köper ett investmentbolag, då får du ju ett delägandeskap i eh, Ofta en portfölj av företag. Mm. Så Det här investmentbolaget köper och säljer aktier. Äger dem på lång tid. Eller som en förvaltare. Ja, helt som en förvaltare. Ja. Mm. Och, och det fina här är att många av de där investmentbolagen har ju funnits ganska länge. Mm. Vi har en hel del i Sverige som är åtminstone 20 år gamla. Mm. Vi har till och med några som är 100-150 mm. år. Mm. Och det säger någonstans till mig i alla fall att har du lyckats överleva i 100 år, då gör du någonting ganska mm. väl. Ja, men Jag har hittat någonting som funkar. Och Det är väl därför de är så attraktiva. Och ja. populära investmentlag bland annat. Just för att du har den här historiken och du kan ta rygg på en väldigt erfaren förvaltare yep. i det här fallet. Ofta är det kanske flera generationer mm. som har gått i arv och liksom, de har hittat en struktur i bolaget där det funkar mm. och, och de är långsiktiga ägare. Mm. De kan verkligen vara långsiktiga ägare för att när man köper och säljer investmentbolaget, det är aktien du köper och säljer. Du stoppar inte in eller tar ut pengar. Mm. Så att de kan verkligen få ha det där långsiktiga fokuset. Och Det som är kul med de investmentbolag som finns på Stockholmsbörsen är att några är att likna med en, en Sverigefond yep. ungefär. Men några är ju lite mer småbolagsfonds Hållet. Så att det går ju verkligen att liksom få till en ganska bra mix yep. helt enkelt vad gäller exponering. Eh, ja, Medan andra investmentbolag, men tar ett bolag som Kinnevik som satsar väldigt mycket på eh, digitala startups ja. och så vidare. Det är en helt Noterade onoterad aktie alltså, som, som har en helt annan inriktning än säg Investor där det är lite mer eh, gammal. Sver <laughs> Sverigefond. <laughs> verkligen. Ja. Eh, så att det går verkligen att kombinera de här investmentbolagen nästan på samma sätt som i ett fondsparande. Alltså det här med, man får liksom helt olika exponering, vilket är väldigt spännande. Men sen finns det något som heter debatt också. Ja, för i och med att de inte är öppna som en vanlig fond. När du stoppar in pengar eller tar ut så kommer den här fonden behöva parera det där. Mm. Men investmentbolagen, de är ju noterade. Mm. Så när du köper och säljer en aktie, då går priset upp eller ner. Och Detta gör att ibland kan det uppstå då en rabatt eller premie. Mm. Om nu priset på aktien är högre än det underliggande värdet. Du betalar alltså, alltså mer. värdet på de aktierna som äger? Mm. Exakt. Betalar du mer än vad värdet är, då handlas den till en premie. Mm. Motsatt är ju då rabatt. Och det är, hör man ju på namnet, att det är ju det att föredra. När du får betala 80 öre, men får det en krona. Mm. I princip. Det beror på hur stor rabatten är, givetvis. Mm. Men det är en intressant dynamik. Och... Varför, varför uppstår rabatt då? Jättemånga olika anledningar och mm. ibland uppstår det premier, också olika Ja och det har vi ju sett jättemycket i år. i ja. Flera av de här investmentbolagen. Högre Högare popularitet premier. leder ju till premie för de flesta fler som mm. köper och driver upp kursen. Mm. Ja. Jag tänker också att onoterat har fått en liten uppsving. Ja. Alltså onoterat är ju en sån faktor som faktiskt har lett till rabatt. För det är svårt att värdera onoterat också. Det är svårt att veta värdet på det. Så då, en stor del onoterat har ju ofta genererat rabatter. Men yep. nu är känslan att onoterat är, är ganska attraktivt nu. Yep. Så att därför har rabatterna... Och det kan man säga generellt eh, i investmentbolagen, så har ju rabatterna minskat och premien ökat. Yep. Det är en trend yes. det senaste året. Men det finns ju eh, investerare, exempelvis, som har, en eh, som har en rabatt fortfarande. Och det där kommer att gå lite över tiden. Mm. Eh, ibland är det superhett och ibland blir det lite svalare. Mm. Så det får man bara leva med. Men det finns ju en naturlig då, eh, att man kanske vill handla mer mot en rabatt, en premie. Sen får man ju avgöra då om man tror tillräckligt mycket på förvaltarna. Har de en historia av att leverera tillräckligt bra aktieägarvärde? Ja, då kan det kanske finnas en viss mm. mening att köpa med premie. Mm. Men ja, kom ihåg att du betalar mer än vad du får. Så se ja, till att precis. det är väldigt bra du får. Ja, verkligen. Och, och där får man också tänka, för i vissa investmentbolag så kan du ju nästan spegla portföljen själv. Ja, är det helt noterade aktier? Helt noterade jag... aktier, ja då kan du lika gärna göra det själv. Men då kan det också vara så att ja, man vill ändå betala mer för att man tror så mycket på den här förvaltaren, timingmässigt och, och så ja. vidare. Men, men det är svårare såklart att spegla, en, eller det går inte att spegla en portfölj, portfölj. där är det en stor andel onoterat som du kanske väldigt gärna vill få exponering ja. mot. Att det är... ja, men vi har sett i Krades exempelvis. Ja. Eh, där har vi väl eh, mycket, onoterat. Eh, mycket onoterat som har varit mycket inom digital e-handel, heta saker. Ja. Eh, Instabox va? exempelvis, en ja. sån här pandemivinnare. Apotea och, och lite. Apotea, precis. I vilket fall, lag då blir ju någonstans ett mellanting mellan aktier och fonder. Påminner väldigt mycket om en mm. fond. Du får en förvaltare, du köper ett paket av tillgångar ja, i ett enda köp. Men det är ändå en aktie noterad på en börs. Mm. Någonstans behöver man ju fundera lite kring Ja, men om man sätter liksom en indexfond längst ut, då får du bred exponering till låg avgift. Mm. Investmentbolag blir kanske lite mer i mitten. Du får ett paket mm. av någonting. Eh, ofta en relativt låg avgift. Mm. Och sen då, om man vill köpa enskilda aktier, ja, då vill det ju till att man verkligen läser på och förstår. Mm. Mm. Hur funkar det här bolaget? Vad är det de säljer? På vilka marknader? Och du får betala rent. i termer av tid och engagemang, ja. snarare ditt eget engagemang, då, istället för att betala någon annan som gör jobbet. Ja, exakt, exakt. Ja. Och allt däremellan är ju liksom inget rätt eller fel, utan mm. beror ju på var mm. man som sparar. Mm. Hur mycket tid är jag vill lägga? Ju mer mot aktiehållet, mm. ju mindre tid. Mer mot fondhållet. Mm. Kombinationen, Så, kombinationen går jättebra också. vill jag automatisera automatiserade. Fonder mm. passar alldeles utmärkt. Mm. Hittar jag nåt enskilt bolag eller sektor som jag tror extra mycket på då får du köpa en aktie. För köper du en fond får du ofta ett paket. Och mm. det kanske, är du liksom superövertygad om det här bolaget mm. då kanske du vill ha liksom mer exponering mot det. Det kräver ja, sin pålästhet. Jag fick faktiskt frågan i går. Ja, går det inte att öka avkastningen väldigt mycket om man sparar i aktier istället för i fonder? Det var inte så dum fråga faktiskt. För att, det kan man ju såklart tro ett år som detta. Ja. Eh, eh, när aktier har gått upp? När aktier där. har gått upp väldigt mycket. Och, jag menar, har jag köpt eh, Evolution Gaming, och em Embracer, och Sinch och alla de här raketerna. Det är klart att det har gått bättre än en genomsnittlig bara Sverigefond eh, Eller en, en indexfond i alla fall. Eh, men jag menar, det, det är väl just det att det krävs ändå att du tar reda på att det är de aktierna som ja. förmodligen kommer att öka. Du måste läsa för du kan lika gärna gå på en mina. Och det är lätt i efterhand att säga. Och det är lätt i efterhand att säga, ja men vadå, det, det, det är väl bara att köpa något som är i ropet. För att under det senaste året så har du ju nästan kunnat köpa nästan vad som helst. Och det, det, har mesta gått digitala, det mesta digitala eller det digitala, mesta, tillväxt, ja. har ju verkligen gått upp. Men det kan komma andra tider också. Så att eh, det där är verkligen... Eh, på lång sikt, ja. över 5-10 års tid, det är jättesvårt mm. att konsekvent försöka slå börsen. Mm. Mm. Det är väldigt många fler sparare som ligger under börsen. Mm. Och det kan vara allt alltifrån att de har prickat fel aktier mm. till att de är alldeles för aktiva. Precis. De köper och, köper och säljer, och säljer i fel, tillfälle. i fel tillfällen. Mm. Mm. Så att, var verkligen ödmjuk inför att på lång sikt det är svårt att slå börsen. Därmed kan det vara en stor anledning då att ha en del av börsen. Ha en bred fond mm. i bagaget. Men, men, om, men komplettera. Ja, men, precis. men om du kommer att säga till någon som är ny på börsen, eh, som kom in under 2020. Om du säger så här, Nej, men en rimlig avkastning eh, för ditt sparande, ja men ja, det, det är ju ungefär 8 per år. Det, det är det som är snittet yep. för börsen. Då tycker den att du är jättetråkig och kanske helt ja. galen. Yep. Men så, är det. Att, men så är det ja. faktiskt. och Det, det påminner jag också om igår när, när jag pratade med en, en journalist om just det här att 2020 har ju inte varit ett normalt år. Nej. Utan man behöver påminna sig lite grann om det här. Vad är börsen i genomsnitt? Eh, och det krävs en del för att, liksom, som du säger, konsekvent överavkasta börsen. Men, men absolut, eh, tror att du kan göra det och, och tycker att det här med aktier är roligt, klart du ska göra det. Klart du ska investera i aktier. Yep. Det är liksom, yep. mm. Någonstans handlar det om hur mycket tid och energi mm. man vill att lägga. Ja. Aktier är jättekul, men det tar lite mer tid. Fonder, fantastiskt bra för att automatisera. Ja. Se till så att du får börsens utveckling på lång sikt. Men det viktigaste av allt, är att du väljer någonting av dem. Att du, har, till, du har lite aktier eller aktiefonder i din portfölj. Så att du får exponering mot börsen. För det är, den, det är där liksom magin uppstår, det är där tillväxten uppstår. Och du kan få pengarna att växa. Och min fråga blir till dig, hur har du fördelat din portfölj? Kör du all in aktier, är det all in fonder? Har du en förbestämd viktning däremellan? Eller hur har du tänkt? Dela gärna i kommentarsfältet så inspireras vi av varandra. I nästa avsnitt, då ska vi djupdyka lite mer in i fonder. Vilka nyckeltal behöver man ha koll på? Och vad ska man göra för att jämföra fonder? Det vill du inte missa, så kolla in.